Om du skulle kunna, vem skulle du rösta på i det amerikanska valet och varför? Jag är alldeles för dåligt insatt, inser jag ju att jag är. Men det skulle nog vara Biden. Vem skulle du ha röstat på i det amerikanska valet? Skriv en kommentar och glöm inte att börja följa Sverigebilden och klicka på ringklockan för notifieringar. Glöm inte att klicka på tummen upp och dela reportaget. Du får gärna donera en slant. Länkar finns i beskrivningen. Ja, Biden. För att jag tycker Donald Trump framförallt är en korkad person. Sen är jag inte jätteinsatt i själva läget och vad de står för, de olika partierna, utan det är mer en personlighetsfråga. Så att du gillar Biden mer än Trump bara? Ja. Vet du vilken politik Biden ska föra? Egentligen inte. Finns det något som Trump kanske har åstadkommit under sina 4 år? Finns det säkert, men ingenting som jag. Så du baserar bara valet på person, ja. Vem du gillar och inte gillar? Jag skulle ju definitivt ha röstat på Biden av de där två. Och varför? Ja, enkelt uttryckt. Det är bättre att ha en människa som verkar som människa än en som verkar som en robot. Och självupptagen som Mr. Trump var. Så att på så sätt så är det klart. Sen vet jag att det finns andra uppfattningar. Att man säger att det var en folkomröstning att få bort Trump. Men det förstår för dem. Men min uppfattning är att fanns det bara de två att välja på så var det Biden. Vad är det sämsta med Trump tycker du? Allt. Något konkret exempel? Ja, hans sätt att uppträda, hans sätt att yttra sig, hans sätt att värdera andra människor, hans nedlåtenhet, sin överlägsenhet, sin tro på att det finns ingen mer än han. Han vill ju, som Peter Hjörne skrev i GP idag, han har ju krav på att Gudfader sitter på hans stol, så att det bästa vore om Gudfader flyttar på sig. Finns det något som Trump har lyckats med sin politik på de här 4 åren? Ja, det finns ju naturligtvis. Visst har han bidragit till en viss ekonomisk förbättring, det tror jag. Nu sa jag, visst har han. Nej, jag är osäker på om det är hans förtjänst eller det andra förtjänster. Men det som han har gjort. Nej, det är svårt för mig att hitta något konkret som jag kan stå för. Nej. Mycket på grund av diskussioner som jag haft med kollegor, vänner, vad står de olika ideologierna för. Men just det främlingsfientliga som han står för, Trump, det är ju någonting som jag själv är starkt emot. Hur har de diskussionerna låtit när ni har diskuterat Trump eller Biden? Det har väl framförallt varit vad händer om han får ytterligare 4 år och han inte behöver bry sig om sina siffror. Vad händer om hans popularitet sjunker? Vad kommer han göra med det då, de här sista 4 åren? Där han kan göra i princip vad som faller honom in utan att bekymra sig för vad övriga samhället tycker. Det är väl lite så diskussionerna har gått. Vet du vilken politik Biden kommer driva? Nej, det vet jag inte. Är det någonting som Trump har lyckats bra med? Som sagt, jag är för dåligt insatt i det här för att kunna redogöra för det tyvärr. Vad är det sämsta Trump har åstadkommit så här långt? Skulle väl i så fall vara muren, pratar vi mycket om. Muren, ja. Och just hur han ställer sig till att hjälpa dem som behöver hjälp på andra sidan. Och demokraterna? Demokraterna? Okej. Varför? Ja. Men därför de tänker på alla människor, inte bara på rika till exempel. Okej, så du skulle rösta på Biden istället? Just det. Vad tycker du har Trump har åstadkommit de senaste 4 åren? Finns det någonting bra tycker du? Nej, jag tycker inte. Det finns något bra hos honom. Jag gillar inte honom personligt. Du gillar inte honom som person? Politik, ja. Du gillar inte honom som person bara? Ja, nej, inte. Hans politik också. Okay. Vad tror du Biden kommer åstadkomma? Han kommer
göra bra för de länder som Trump försämrat deras kontakt med amerikanerna. Vilka länder är det? Men det är Europa, Kina, nästan med hela, inte bara med judarna. Trump hade bra kontakt med judarna. Jag tycker att det spelar ingen roll, därför att vem som tar makten ändå, de gör dumma grejer hela tiden som de har gjort. Jag tycker inte om politiken, därför att till exempel jag kommer från Iran. Vi hade jättebra där, men helt plötsligt, vart hamnade vi? Det är därför jag skulle inte rösta alls. Vad tycker du om presidenten Trump? Vad tycker du om honom allmänt? Han var på något sätt väldigt bestämd. Men man vet inte bakom vad händer. Men framför, jag tyckte han var bättre än Obama. När det gäller vi och, som vårt land och andra länder, jag vet inte. Jag bara ser de grejerna som jag har erfarenhet från mitt hemland. Så du tycker att Trump har varit bättre än Obama för iranska? Ja, på något sätt han kunde i alla fall sätta dem i plats. Okay. Men därför att de fick inte så mycket pengar att skicka hit och dit. Gratis pengar. Folk är där väldigt fattiga. Fattigdomen växer, men regeringen bara kastar bort pengarna till Hezbollah och andra dumheter som de gör i världen. Vad har du fått för en uppfattning av Joe Biden så här långt? Jag har inte lyssnat riktigt, men Joe Biden jag tror att kommer att följa som Obama hade gjort. Han är samma som han, tycker jag. Biden. Joe Biden, varför skulle du rösta på honom? För att han är inte Trump. Han är inte Trump? Ja, precis. Ja. Vad tycker du som är dåligt med Trump och hans politik? Nå, men helt generellt, allt omkring alltså rasism i förhåll till våpen, våpenproblematiken, det mesta faktiskt. På bilden, vad heter han? Han som har vunnit. Du tänker på Biden? Biden, ja precis. Varför skulle du rösta på honom? För att han den som jag har läst om honom, han är mer demokratisk, tror jag. Det kommer att... jag vet inte, han är en klok människa, tror jag. Jag kan inte förklara så mycket, men den som jag läste om han, han vill välja en land som har demokrati och allting som är bra till landet och till världen. Tycker du att Trump har gjort någonting bra under sin tid som president? Det är svårt att säga, men det är svårt att säga, men så enkel han har inte gjort det. Inte. För min del, jag tycker att han har inte gjort det, inte så mycket. Kanske någonting, men inte mycket. Han är inte bra.